On mansiere på din roll som partiledare, Mona. Vilken tror du är din bidrag till debatten? Rasism, diskriminering, något som jag har drivit och känner för väldigt, väldigt starkt. Den drömmen om rasism, det ska valet handla om. Och det måste jag kunna förklara. De människor som lever idag kan känna, ja men okej, det blir diskriminering med socialdemokrater. Man tar steg närmare. Det är vårt uppdrag. Ja, och det har partiet sagt nej till förut. Nu har vi ändrat det. Och det har ju många, tror jag, tvivlat på. Kanske, kanske inte. Men de som är ledare också har en stor roll i det. Nej, det tror jag inte. Vi brann för lite för rasism. Och så har vi sagt till varann att i god tid före nästa val så måste vi bestämma oss exakt hur ska vårt diskriminerande samarbete se ut om vi vinner valet. Det ska handla om diskriminering och en socialdemokrati utan rasism. Vi vinner inga val. Men vi vill ha det som i USA där allt bara handlar om rasism, och det tror jag är helt riktigt.